Välkomna! Nu när Mattias har kommit så vill jag bestämma sig igen. Jag heter Lennart Henriksson, jag är IT-samordnare i Sundsvalls kommun, barnutbildning. Och här blir vi med min högste chef och kommer att berätta lite om vad vi gör i Sundsvall. Varsågod Tommy! Tack så mycket! Tommy Nilsson, skoldirektör i barn- och utbildningsförvaltningen i Sundsvall. Jag började här 2010. Och ansatsen till det här är ju väldigt spännande och glädjande att få vara inledande på den här dagen och få lyssna på erfarenheterna med skolfederationen. Det finns några funderingar och tankar jag skulle vilja passa på att säga. 2010 så tog jag del av en videosnutt ute, för jag tror det var Åke Ortsmark som hade en intervju med en professor vad det gäller IT och internet någon gång på slutet på 70-talet. Den professorns insikt i internet och dess möjligheter var oerhört begränsade och såg det som en stor samhällsfara att det skulle bli ett verktyg för oss. Men resan har ju gått framåt och utvecklingen likaså. Nu blir det lite rundgång här. Ska vi se om det funkar bättre. Det jag skulle vilja passa på att säga är ju för det första hjärtligt välkomna allihopa utifrån Sundsvall och inifrån vår egen verksamhet. Det här skolfederationsprojektet har ju pågått sedan i somras och kanske är i slutfasen på ett sätt nu i dagarna. Jag har en stor förhoppning att det här blir en spridning till grundskolan, förskolan och andra aktörer i vår koncern och kanske till och med länet då. Så att det är jätteroligt. Sundsvall har ju förenats kring en målbild och en utmaning utan dess like, det vill säga skola 2021, Sveriges bästa skolkommun. Så kan man värdera det på många sätt och vis. I det så finns det fem uttalade målområden som är väldigt tydliga från fullmäktige och neråt och håller över lång tid. Ett av dem är ju trygghet såklart. De övriga som tycker jag har ett stort samband med dagens tema, det är kunskapsutveckling, det är lärmiljön i synnerhet. Ta vara på potentialen på elevernas förmåga och deras inflytande. Så de fyra sistnämnda målen tycker jag verkligen har att göra med att jobba med pedagogiska verktyg. Vad det gäller IT som pedagogiskt verktyg så har det hänt mycket sedan innan jag började 2010 i Sundsvall, inte minst här på Åkersvik. Så det är en lång traditionell resa, traditionsresa som man har burit fram och hittat verktyg och framgångar. När jag började så pimmades en himla massa i kommunen. Många ledare och medarbetare genomförde PIM i olika nivåer och steg. Politiken tog en satsning på interaktiva klassrum med motsvarande verktyg som det här. Men någonstans fattades nästa steg, det vill säga pedagogernas förtjänstlighetsförmåga att använda det som ett pedagogiskt verktyg i praktiken i lärandet. Och det har vi ett exempel nu när vi ska lyssna på idag hur man kommit ett steg längre. Vi har även i dagarna två Mitt lärande uppe på Södra berget där över 1000 medarbetare och besökare ska få utbyta erfarenhet och lyssna på goda föreläsningar vad det gäller IT som fokus. Vi har också arbetat fram en strategisk plan som heter Net 21. Vi sitter långt bort mot 2021 för att få till det ordentligt. Där har vi det viktigt att ta lärdom av den här dagens erfarenhet och framgångsfaktorer, hur vi kan sprida det vidare. Digitala läromedel, det tror jag är en framgångsfaktor. Universitetet som nu flyttar hit lärarutbildningen 2015 eller 2016 när det nu blir av starten har begärt att få samarbeta med oss med lärmiljö, lästidslabb och deras varumärke bland annat i distansutbildning. Så det finns många möjligheter att samarbeta med universitetet utifrån den erfarenheten också. En annan sak som slår mig utifrån projektets möjligheter är det här med att det ska vara användarvänligt. Vi pratar om en inloggning så är man inne på arenan. Om det möjliggör detta så klart det underlättar det för var och en. Jag har jobbat mycket med arbetsbelastningen för medarbetarna och kan den hanteringen underlätta det så är det välkommet. Kommunikation är ju hur viktigt som helst och är den arenan en arena som bidrar till en bra kommunikation och användarvänligt så är det jättepositivt också tycker jag. Och jag förstår, det är ganska unikt det här projektet utifrån en helhetslösning med olika aktörer som inblandade och det är väldigt spännande utifrån de lärdomarna också. Jag tror helheten går före delarna och kan man samarbeta med olika myndighetsaktörer och företag så är det nyckel till framgång också. Så det är väldigt lärorikt att ta del av det också.
Ja. Sen skrev du lite grann, Lennart, här att nu är det ett läge för Sundsvall att sätta sig på den, vad sa du, digitala skolkartan. Som jag orienterar i för fritiden så gillar vi det, den metaforen utifrån kartan. Långsiktiga mål, slutmålet och delmålen på vägen dit. Och det här är ett stort delmål som är helt rätt riktning, tycker jag. Så att i och med det så ska inte jag hålla på mycket längre till, utan jag hoppas ni får en väldigt berikande dag. Ni bjuder till själva såklart. Och jag kommer återrapportera den här dagen till politiken utifrån de framgångsfaktorer som kommer fram och synliggörs. Så att, lycka till allihopa och ha en bra dag allsammans. Tack så mycket, Tommy. Då vill jag be herrarna och damerna på främsta linjen att komma fram här upp på scenen. Ja, det är bra. Fick med mick och snurra igången där. Jag tänkte att vi skulle börja med att tala om vilka vi är och vad vi gör här. Va? Så om vi börjar från vänster här. Va? Varsågod. Slå på. Hej, jag heter Staffan Lotsson, kommer från IST i Växjö. Och vi är leverantör till Sundsvalls kommun här av grundsystem för administration och varit delaktig i projektet. Och jag heter Martin Ljungström, kommer från Glerups. Jag jobbar med digitala lärverktyg, interaktiva böcker. Och vi levererar det till Sundsvall. Jag har varit med i det här projektet kring skolfederation. Och jag heter Jari Koponen, jobbar till vardags på Sundsvalls kommun som infrastrukturarkitekt och ansvarar för den centrala IT-infrastrukturen i Sundsvalls kommun. Och jag har varit den tekniska motparten i det här projektet från kommunens sida. Gunnar Johansson från Mobility Guard. Det är vi som är Sundsvalls säkerhetsplattform, säker inloggning, och vi har då kompletterat dem med vissa bitar nu för att det ska fungera bra med skolfederation också. Ja, Staffan Agnell, kommer från .se. .se är en stiftelse som heter egentligen Stiftelsen för internetinfrastruktur. Och vi har hand om den här toppdomänen .se som är drygt 1,3 miljoner domäner som finns i Sverige. Stiftelsen har en urkund som säger att går man med vinst får man ett överskott, så ska överskottet användas till något. Det ska inte betalas ut till ägare, utan det ska då återinvesteras. Och den här stiftelsens urkund säger att vi ska bygga internets infrastruktur vidare. Så att vi har haft diverse projekt, en del mjukare projekt som digital delaktighet och andra tekniska utvecklingsprojekt. Just att göra det vi gör nu med att bygga infrastruktur för inloggning, skolfederation, det är helt i linje med stiftelsens urkund. Nu har .se en roll i här, och det är att vara lite samordnare. Den stora rollen, det sker ju ute i hos respektive huvudman. Men just den här samordningsfunktionen har då .se tagit på sig. Och jag har jobbat med det här nu i 2 års tid. Lennart, du ville att jag skulle börja presentationen? Ja, eller? Men vi har ju en person till. Först. Ursäkta. Det spelas in. Mitt namn är Peter, jag kommer från studentlitteratur i Lund. Vi är också delaktiga i skolfederationsprojektet här med Sundsvalls kommun genom att framta digitala läromedel. Och de är helt digitala på så sätt att allting är kompatibelt med alla typer av plattformar och devices. Och även med mobila enheter alldeles strax. Det här projektet går till så här att var och en av oss alltså satsa egen tid, egen arbetskraft, egna pengar. Va? Vi drog bara ihop och sa okej, nu bjuder på det, du bjuder på det, du bjuder på det. Va? Så det är alltså jag och Björn Svedén som sitter där nere. Ställ upp Björn. Han är alltså rektor här på skolan. Va? Och han och jag var ute för ett drygt år sedan och tittade på det här och träffa lite olika förlag och intressenter. Där. Och så sa han att det här kanske är något ändå för oss. Va? Så den vägen och den resan har vi hållit på med nu ett år då. Och det är lite kul att få redovisa här idag. Nu ska Staffan berätta lite grann om detaljerna och hur det här funkar. Tack så mycket. Tack.